Nej, nu måste jag tillbaka till grottan igen, för jag dog. Ovanligt. Jag fixar lite svampar på vägen dit. Ja, det kan vara bra. Till mitt hus! Ja, det är dag nu förresten. Jag dog. Kommer jag tror jag får fick på. Förlorar man alla sina pengar när man dör? Nej, typ 50% eller någonting. Nej, jag tror man förlorar. Om man har guld förlorar man allt. Ja, guiden, han bor hos oss. Ja. Ja, vad fan. Va? Kolla vad det står. Merchant has arrived. Nu ska vi upp och skaffa pyra. Jag vill dö igen. Ja, jag dör den. Tack! Fanns något roligt där nere? Spana kryckor. Vi går upp och hälsar på Mörkötten. Upp till huset! En bund. Iron ore. En bonde i vårt hus har vi här. En bonde i vårt hus. Alltså du ser jag. Alltså det där. Där är han. Axel. Ja. Har det inte ses med sig skyltar? Vadå då? För vi är merchanten som står en skylt. Det står S. Nass, det är inte så visar det ändå typ. Kolla. Dick! Aj! Vad fan? Nej! Han dödar merchant! Varför går merchant ut med värsta? Ja, det. Ja. Vad tror du det här betyder? Jag tror att det är du som har haft kul. Ja, eller så är det du. Aha, för det är det. Nej! Eller så är det det. Nej, det är för att du är en grön kille utan glasögon. Jag har nästan lust att sätta på PvP och slå dig. Ja, för att jag har glasögon, inte du. Cool du är. Jag vet. Ja, vad är det, vi mer vi behöver? Vad är det mer vi behöver? Vi behöver... Har du mycket grejer eller? Jag tror jag kan ge ett anvil nu. Hur mycket pengar har du? Vi måste köpa en piggybank. Men slå sönder den där jävla skylten! Ja, nytta! Vi ska namnge vår grotta. Vad använder man för att slå ner själv? Hammare? Ja, kul.
Hundar och sånt, men vi behöver din skylt. Det är uttas skylt. Marcus. Det här var då. Vilken av dem? Ja. Okej, här sätter jag skylten. Vad ska vi namnge grottan? Grottan får heta... Jag vet inte. Marcus, har du något namn till grottan? Du är gästkommentatorn / medelanar. Ja. Nej, jag sätter upp. Vi lägger koppar och järn i kästen. André. Jag stannar med kast i husen. Lyssnar du inte det? Lyssnar du? Ja. Grottan av morötter. Bananer. Bananer. André. Om du har koppar eller järn. Då ska jag lägga det i kistan jag satt i lägret. Okej. Jag går ner och minar. Jag ser ju. Hur länge har vi rekordat? Kan ta en titt. Inte alls ligger. Kan ta en titt. Kanske in 20 minuter. 20 minuter, 10 minuter snart. Jag kommer efter. Det är jättemycket slime sen jag. Då. Mos. Så mos är alltså MOZ. Är det banan på arabiska? Vilken arabiska du pratar om? Är det någon speciell? Eller finns det? Är det inte? Heter arabiska? Är inte det typ en kontinent? Nu är du lite dum du, André. Så det heter, vad heter Arabien? Alltså, vad heter landet? Du vet inget land som heter Arabien. Vad heter landet? Arabiska, det är ett språk. Det talas i flera olika land. Ja, men nu var det jag tänkte, det var därför jag fick kontinent. Är det då... ett folkhet? Som tjänare. Arabe här, arabe. Random. Lite bara. Koppar. Den där färgen vill inte jag ha den här. André, vi började. Varför gick inte vi till den grottan? Där vi började. Det fanns massa koppar och järn. Inte järn. Koppar. Jag tänkte på det här. Vi var för upptagna där av ögon och zombies, tror jag. Någon har varit och förstört här. Eller något. Förstört. Såg ut nästan lite som bomber eller något. Wheat. Finns det några bombmonster i det här spelet? Creepers. Ja, det tror jag också. Ja, jag tänker på Minecraft. Men borde inte de bara spränga saker? Är mörkanten okej? Nu blir det allvar. Han ska sälja mig en hjälm senare i gamet. Dåligt gick på den här rollmatchen. Stod du? 12-0-9. 12-0-9. 12-0-9 betyder det alltså 9 assist mot dig och 10 kills på dig. Ja. Min fans använder rätta nummer där, men ändå. Jag kommer på vad jag sa. 12-0-9. 12 kills 0 där. Filip, man hör dig ganska bra i micken. Alltså, vi borde nästan ta en bild på Marcus och lägga ut. Han har asstekiga bilder. Alltså,
Du lägger ut det på YouTube så här som intro. Intro. Mm. Ja, så då menar jag att du vill att alla dina tittare ska skrämmas iväg. Alltså är det bara jag som tycker att... Jag kan göra silt. Ja, jag också med Filip. Man hör det ganska bra i videon. Jag vet inte om tittarna vill det. Jag lägger med på att det ekar nästan lite. Ja, det ser ut som en tjej. Alltså, sluta slå igen. Vi hugger lite träd. Ja, men står det här? Jag kan öppna dörren från nedervåningen. Vad? Det är ni jag är. Kom! Jaha, det var där. Jag var för upptagen att kolla på Marcus bild. Okej, nu vidare. Ja. Axel, du planterar inte dina träd bra. Varför inte? Den ligger ner, typ under marken. Varför är det? Två träd. Jag tror det är ganska gym delay på servern. Andra episoden. Hur långt har vi kommit? Axel, det är här! Nej, jag har huggelträd. Leroy! Här lilla! Kukor är kul. Ja, det... Jag tycker vi snart ska sluta rekorda och ta en liten paus. Vi tar en liten paus. Snart. Kisspaus.